Sådär. Jag börjar med att ta 10 upphöjt på båda sidan. Så får jag Lgx är lika med 10 upphöjt till minus 1. 10 upphöjt till minus 1 det är detsamma som 0,1. Så Jag kan skriva Lgx är lika med 0,1. sen tar jag 10 upphöjt till på båda sidan så får jag x är lika med 10 upphöjt till 0,1. Och Det där är det exakta svaret på ekvationen.